onsdag är vi en delegation från Sollefteå som ska besöka försvarsminister Peter Hultqvist i Stockholm. Vi vill övertyga honom om att Sollefteå återigen är redo att ta ansvaret och bli en stad där vi kan utbilda värnpliktiga från hela landet. Våra styrkor som vi kommer att lyfta är att vi har en bra infrastruktur och miljö för att ha värnpliktsutbildning. Det har vi också bevisat under många år. Men också att Sollefteåborna och Sollefteå kommun kommer att göra sitt yttersta för att det ska bli en så bra lösning som möjligt. Inte bara för kommunen utan för hela Sverige och vår försvarsförmåga. Önska oss lycka till!